ljuset i lönsverk. En björksord i skingringsljus. Tre ark på en vägg. Omedelbart fantiserar jag att jag befinner mig in eller ut. Mycket restriktioner, men just nu är det sänkt så vi har flyttat ner för att vi ska kunna kolla. Det är på, det kommer säkert in när vi kör fram till morgon. Och jag kommer på museet för att man också ska kunna se dem. Och ja, den är väldigt tydlig här. Vi befinner oss i en sån här fasta på björkarna. Just här att jobba med raster som på nära håll är nästan helt mycket tillställande. Men när vi backar ut lite från bilden bildar en motiv. Till